Hej! Mitt namn är Tommy Larsson och jag jobbar på Walkfeeling. Du har väl lyssnat på mitt och Jeanettes senaste avsnitt i podden Tänk om det är så att, när vi pratar om att smärta kanske är något bra. Om du inte har det, lyssna gärna på den. Och på söndag kommer nästa avsnitt där vi kommer prata om hur och vad vi kan använda det här fantastiska systemet till. Tills dess, tänk på hur det går.